ska vi åka ner i grottan lite grann och kolla vad som existerar. Här blir det svårt att komma upp sen kanske. Det är ett sten. Det är väldigt... Aj! Det gjorde ont för batterierna. Här är typ taggar och grejer. Oh, här nere vi är. Men kommer jag komma upp där? Antagligen för att det är så här grejer på sidorna som gör att... Jag vet att man kan stänga av spelet och sätta på det igen för att komma upp. Och jag vet inte om jag ska behandla det som fusk eller inte. Jag såg en annan... Wow! Ork! Jag ska nog vila här lite med roboten. Och där kommer en porcupine. Snälla lämna mig fred. Jag står här bara på en liten ö. Jag är inte farlig på något sätt. Ja, bra. Jag hade tänkt bara ställa det här. Han går där helt vanligt bara, jag ska bara gå här. Och så precis när han kommer runt mig bara, nej, jag ska bara stanna här. Han är ju efter mig så grovt, men han ser inte ut att vara det. Alltså, han går så långsamt att det ser inte ut som han riktigt vill åt mig. Nu är batterierna som fulla här. Där, jag tar den. Wow! What? Nej! God! Hoppas de inte hoppar så högt. Hoppas de inte hoppar sig. Kom igen då. Här är lite vanlig sten igen. Har vi ingenting? Oh, där är någonting. Bort med det. Vad är det här? Måste kolla vad det är. Oj, T. Eller nej, jag fick det andra. Nope. Var det bara sten? Nej, silver måste det ha varit. Silver, okej. Okay. Det är bra. Robot. Bam. Bam. Det är väldigt konstiga grottor. Det ser ut som någon har liksom grävt ut det här innan. wow. Kan man komma igenom sån här? Ja, det kan man. Här är en stor grotta. Det tror jag inte mer. Au! Det är platinium eller någonting. Okej. Go, robot. Ja, bra. Okej, ta platinium. Stå där. Eller, jag kan ta ut han medan jag hugger. Okej, bra. Oh, det måste vara... Nej, det kanske inte var platinium. Det var någonting annat. Sapphire. Okej. Robot, du kommer ut nu. Vi ska åka lite grann. Ner här. Där har vi någonting. Oh, måste ta det här. Hoppas inte de kan hoppa. Nope, de bara ställer sig under mig. De är trevliga då. Emerald. Okej. Okay. Oh, här måste vi kanske... Nej, du... Wow, kanske inte ska göra att han faktiskt... Han ska vara passiv. Ah, det gjorde ont. Varför tog jag den här vägen? Nej, den kanske... Aj! Ont det måste ha gjort. Ah, nej. Ah. Har lite batteri kvar nu. Jag måste åka ifrån. Så mycket guld och grejer. Kom igen. Inga fiender nu. Inga fiender nu. Kom igen. Den här då, emerald. Eller vad är... Ja, det är en emerald eller någonting. Oh jävlar, nej, det är inte en emerald. Det tar lång tid. Kom igen! Kom igen, fiskar du! Du är klar. Kom igen då! Du är aggressiv! Kom. Jag tog den! Oh my god! Vad är det där? Ah! Jag är förgiftad! Ah. Wow! I didn't come here for this. Och jag har en spear fortfarande. Kom igen då! Du måste komma till liv igen. Kom igen då! Jag är tvungen att säga då istället för då. Varför? Ah, wow, wow! Bröd. Tack. Bröd är allting bättre. Men! Ah, vad jobbigt! Nej! Det här spelet har sådana hål som jag vill komma in i. Wow. Inte trevlig den där. Okej, robot. Kom hit då.
Ah. What? What? Web pixel. Det är de som har gjort det, gissar jag på. Men betyder det att jag kommer längst ner? Nej. Nej. Jag kommer inte längre. Ah. Aj, aj. Aj, aj, captain. Hur långt ner går den här grottan egentligen? Oh god. Här är slutet. Man ser att de här gångarna ska gå åt någonting, men de gör inte det, bara för att man kan inte komma längre nu. Oj! Här är level 3, han borde vi kunna klå. Kom igen. Ja, han har inte mycket liv. Ja, han dog det. Aj, aj, aj. Yeah. Skjut mig inte. Här är asgrym. Okej. Jag klarade mig inte så himla långt där, men jag fick lite en av varje. Vad var det bra jag förresten? Var det platinum? Nej. Det var någonting som tog lång tid att hugga. Sapphire, emerald och rupee. Rupee var det, ja just det. Better than emerald. Och den här är... Den här är better than sapphire. Och den här är better than emerald. Och den... Okej. Okay. Så det är triptrapsull där, jag tänkte. Jag ska se vad jag kan crafta med den här. Den warrossen får han ta hand om. Här har vi lite silk. Det behöver vi inte... Paper. Leather. Den hade vi redan. Trä. Stone piece. Vi kan ha lite rör och kugghjul. Vad är det? Är det här platinum gear? Oh yeah! Det där är mäktigt. Okej. Okay. Det är det vi kan bygga. Attachments. Placements. Okej. Okay. Det är allting vi kan bygga helt enkelt. Och det jag vill bygga... något försvar vill jag bygga. Fast det jag har inte haft så mycket monster mot mig än. Jag gissar på att det är så att desto mer du går upp i level, desto mer monster kommer vilja döda din stad. Så att det är bra att ändå ladda upp med vapen och grejer. Finding silver locator, okej. Okay. Okej, okay, en workbench verkar man behöva i de flesta grejer. Så att jag behöver nog bygga en workbench. Min robot är död, där kan jag få ta den. Placeables, en workbench har vi där. Kolla här är en... one of your town is under attack. Det säger så fort det kommer in en fiende som attackerar våra grejer. Och han tog lite död på min låda. Hur kan man lite ta död på en låda egentligen? Här är i alla fall en pilbåge, en X-bow. Auto X-bow, det vill säga jag kan lägga ner den. Och då kommer den skjuta på personerna som kommer in i den. Vilket är ganska bra. Här har vi en power source. Increase your damage output while you are in range. Den här vill jag bygga i alla fall. Två klossar av trä. Då ska vi se. Items. Vi vill bygga trä. Och jag kan bygga trä, det vet jag. Det tar 10 sådana och vi har 30 sådana. Så 2 sådana. Jag har 3 nu. Jag hade den en från början. Ah, crap. I alla fall, placeables, en workbench, där har vi den, create. Och då har vi den här inne. Den ska vi trycka på. Man kan använda scrollen också och själva tangenterna för att flytta på de här. Men jag gillar att trycka på det. Däremot flyttar man det liksom när man trycker, det är lite konstigt tycker jag. Med tanke på att man inte ens är uppe inventory-grejen. Jag vet inte om man kan... Kasta ut? Nej.
Så det finns ingen riktig mening att kunna dra runt den här just nu liksom. I alla fall, den vill vi ha där. Den var ganska stor. Och där kraschar spelet igen. Men ja, jag har förhoppningsvis sparat en ganska stor del av det. Så jag kommer tillbaka strax. Så, och vi är tillbaka igen. Jag vet inte när den sparade. Vi har ingen workbench, har vi inte. Vi har två i trä. Och vi har alla emeralds kvar. Helt enkelt, vi har allting kvar. Det är bra. Det enda vi behöver göra är att vi behöver bygga om våra träblock. Jag måste ha material också. Items, trä. Nu kan jag bara bygga ändå istället, så slipper jag slösa på träklossarna. Eller jag vet inte, det här behövs nog inte till någonting annat än att göra trä. Så att vi gör mer trä i sätt. Placeballs, vi kan göra ett hus av fyra plankor. Mm, vi kan bygga ett hus av fyra plankor. The cabin one place becomes your respawn point. Ah, så det är min respawn point, min cabin. Okej, men vi behöver en workbench. Den drar det ganska konstigt där, tycker jag. Med tanke på att den flyttar ingenting till den här sidan, utan allting är på den här sidan. Okej, crates. Och jag har märkt att spelet laggar upp sig just när jag sätter ut den här. Just nu borde jag inte göra det bara för att jag... Nej. Bara för att jag precis startat spelet. Men det verkar säga att om man väntar en stund, eller om man spelar en stund och sen sätter ut någonting, då verkar det lagga upp spelet. Så jag ska ta och spara innan varje gång jag sätter ut någonting istället. Det känns mer säkert så. Och jag vet inte vad jag ska göra med något. Jag vet inte ens vad jag kan bygga sen. Så att jag går och samlar lite material så länge. Jag skulle vilja bygga yxa och grejer så att det här går snabbare att mina. Aj! Du vill inte leva. Nej. Nej, nej. Skojar du mig? Nu tar jag lira på det. Nej, där är sten. Tack. Det här vet jag inte ens vad det är egentligen. Det är lite seeds eller någonting, jag vet inte. Ja, oh, your workbench has finished building. Jag gillar inte riktigt att den skylten står i mitten, utan det skulle kunna stå här uppe någonstans. Men det är inte så farligt ändå. Det är om man är mitt in i ett krig och den kommer i mitten. Då kanske det inte är lika kul längre. Ska vi se items. Vi kan bygga en boomerang, eller? Low grade och ranged weapon. Vi kan bygga massa tuber. Kan det bli någonting mer? Attachments. Vi kan bygga ett par glasögon och ett svärd. Melee, low grade melee weapon for your robot. Ah. Vi har en sten. Jag ska skapa den. Så jag kan sätta på min robot och lägga in den på min robot helt enkelt. Så nu har min robot ett svärd. Vilket är ganska grymt. Jag gissar på Shutter Shade Attachment. Jag gissar på att man kallar det... Ja, det står ett R på ifall det är en robot. Okej, okay. Så jag kan sätta på den här på en robot också. Kan jag själv använda det här svärdet? Det vill jag testa. Nej, jag kan inte använda en robots svärd. Det är lite weird, men det är så det fungerar. Eller hur då? Okej, okay, jag tror jag har lite seeds nu så jag kan lägga in här. Pumpkin seeds. Thorn. Pebble. Flower. Jag verkar inte ha... Nej, jag verkar inte ha någonting annat än pumpkin seeds. Så att vi tar en pumpkin seed. Lägger in där. Man kan bara ta en i taget, verkar det som. Och jag vet inte vad den här gör. Den tar ut allting egentligen. Gissar jag på, eller? Ja, den tummer. Måste vara, jag vet faktiskt inte. I alla fall, den där.
bort med den, då börjar den odla. Och det kommer ta en minut för den att odla. Medan det händer så kan jag ta rulla på lilla då här. Och åka och hämta lite mer material. Hej gris. Kan jag slå med roboten? Nej. Ja. Tack. Det är lite bättre när de kommer upp faktiskt stengrejerna. För jag får sten av dem. Fast det tar inte lika lång tid som att ta och göra så här istället. Det går ganska snabbt att göra det här med 3 sekunder. 3 sekunder när man verkligen tänker på det är ganska mycket. Det är så, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Det är ganska länge. Bort med robot så kan du ladda det själv. Den har ganska bra batteri ändå. Och jag vet inte varför jag skulle stå mitt i djungeln liksom och... min farm har finished producing. Jag vet inte varför jag skulle stå mitt i djungeln med en robot. Liksom, av alla grejer så har jag en robot med mig. Hur kom jag ens hit liksom? Jag hade ingenting, eller jag hade lite grann på mig faktiskt. Men jag tyvärr. Ska vi se. Och jag har fått en pumpkin. Och man kan äta den. And eating it will heal you, okej. Ja, det är nu man ska kunna trycka på den snabbt så lägger den i inventoriet. Ja, okej. Men jag måste ändå öppna inventoriet för att lägga dit en ny pumpkin seed. Sådär. Ja, i alla fall. Jag hade tänkt att sluta den här sektionen och spela den här. För att det kommer säkert bli av fler avsnitt. Jag vet inte hur länge jag spelar. Men i alla fall. Vi hörs i nästa avsnitt och hej då.